De är i vattnet, de hoppar i vattnet. Ja, fan. Jävlar, kör. Alla hoppar i vattnet. Ja, no scope. Dagens video är från gårdagens stream. Tack till alla som var inne och kollade på den. Det var helt magiskt. Det var så galet många som subbade på kanalen. Vi fick över 600 följare igår. Så om ni vill droppa like och droppa en sub på dagens video, så blir det sjukt mycket. Om ni såg det här live, droppa någon kommentar och skriv det. Om inte annat från en grym dag, så hörs vi i nästa video. Det var Froller. Det är ett gött squad game. Och ja, vi plockade upp Åkerfreak, vi plockade upp Ossi och vi plockade upp Cyan. Och vi bara öser. Så jajamän, let's roll the video. Och checka in merch. Mats Gaby, tilted. Tilted. Ossi droppade till för första gången någonsin idag, bara så ni vet. Jag har hört massa sådana här, ja, första gången gjorde det. Första gången gjorde det. Det känns som att det är lugnt. Det är mycket första gången på oss idag. Ja. Jag känner också. Vart på tilted känner ni att ni vill vara? Jag kan ju inte Karlsson här. Och någon blir knockad, precis. Knock himself out, aha. Det är ju helt sjukt. Hur har man hunnit knocka sig själv ut redan? Då landar man typ i träd, typ, och sen bara... Ja, det gör ju i och för sig jag varannat game, så jag vet hur det känns. Ja, kom igen att jag är först på den där. Det är jag inte, dret! Ja, jag landar på banplan. Det blir ju inte sämre än så. Men det är bra ställe faktiskt. Det kan vara bra. Ja, gud, ja, det var inte ett vapen där. Fan, jag hittar inga vapen och hur tar man? Nej, jag är i samma hus också. Inte massa vapen. Det är där äntligen. Shotgun. Ja, men vart är jag? Vänta, du kan få... Åsa, du kan få en... Här finns det tactical, om du vill ha blå. Ja, jag tar den. Jag har trap. Gillar trap just här. Jag är på G mot E-boys. Vad lugnt, vad tyst det är. Ja, det var inte så många som landar. Ja, det är ju helt... Alltså, åh, vad det krävs på ryggen! Noj, för fan inte! Nu skulle ha en grej från Cool Stuff, en sån ryggkliar, va? Tjena, grabbar! Tjo! Tjena, boys! Hey, yo! Vad fan, är det ens en något lag här överhuvudtaget? Ja, men det landar två stycken i här, i det här... Rakt fram, det bruna rakt fram. Smattar dem. Det här är Trump. Ja, men i det här landar det folk två stycken, typ. I alla fall. Jag har kattat med det. Ja, boy. Ja, den där behöver jag också ha. Här ligger en sniper, den kan jag. Eller vill du ha en sniper? Ta den du. Ja, okej. Där är folk i huset. Ja. Eller du satt upp på det. Vad fan är folk? Ja, det var jag. Ja, inte en... Är det bruna, som sagt? Här är de, här är de. Där är jag nu. Där är jag inne. Vart är du då? Inne här... I L-et. Ja, det är inte smart att jag hänger död. På där, okay, känner jag. Dog han dir? Nej. Nu gör han. En till. Han är vid trappan. Där fram där, precis. Död, knockad. Oh, ja, alla är döda nu. De är döda. Bra, boys. Ja, boys. Det ligger lite gött också. Jag såg ett vapen jag ska hämta borta. Det är mitt. Ja, jag tar gärna bara minikilden då. Jag är nöjd. Jag har en minikild över. Jag har en feting. Ja, boy. Kommer på den när som. Ligger i trappan. Jag har ingen AR-en. Nej, alltså det där hoppet, det där gillar inte jag att ta vägen, vanliga vägen. Nej, jag tar alltså ingen hopp här. Ja, tråkigt, ingen hopp här. En till feting, nice. Jag tar den. Vänta du, Frolle, ta den du. Ja, men det låg en till feting borta, va? Jaha, jävlar. Eller? Fan, hade du en till? Jag har en här. Trevligt. Mycket trevligt. Nice, boys. Alla 200 vapen, nice. Vart åkte vi över? De lägger komma shifty kanske? Från shifty typ? Mm. Ingen aning. Kommer förmodligen från GG tror jag. Way. För all del. Känns som alla laget typ sprider ut sig typ överallt. Ja, vad är det som händer? Har ni kört 20 man och så typ hoppar alla till det typ? Ja, det var rörigt så in i bomben. Här finns det stor shield, och alla har ju 200. Ja, men ta den du. Ja, ta den då. Det är bra. Yes, har du bara Ponta, kör då. Hejdå. Om folk har minis här så kan jag stacka. Ja. Jag har ännu, men jag droppar den på den stora. Mm, jag kommer att ta den så kan jag stacka. Är någon i nära? Ja, det är Ossis som är nära, ja.
Ja, gud. Oj, jag kan droppa, what the fuck. Min körre. Där ligger en minus. Jag tar minin här, jag kan också. Det får du. Ja, det var den jag droppade. Ja. Så att... du. Jag behöver fan mer material, alltså jag har ingenting. Nej. Har ni varit inne i det här bruna? Eller blå? Eller ja, nej. Mm, ja, jag tror jag har inte varit där i alla fall. Nej, det är kista här. Och lila tack om någon har sämre bara. Nej, blå tack eller? Jag kan inte tala. Fan, det är skönt i natt. Någon grön aron du vill ha oss i? Nej! Ja, tack. Den ligger där inne. Men du får hämta den själv. Sopa. Men. Ja, gud. Ja. Tre gånger helt henne. Mm. Nej, vart det ingen tre gånger helt. Fjärde gånger helt. Jarra. Vem är det som... Vart är ni, boys? Är ni i TV-förtfärg? Ja, gud. Ja. Men, jag är klar med loot, jag ska döda. Ja, nu har man ändå hyfsad loot, det får jag hålla med om. Ja. Alltså, när jag hade hyfsad bra loot, då brukar jag bara gå och köttet typ. Ja, till då brukar jag gå och gömma mig till endgame. Ja. Du sitter en buske i BRB. Så bara gå och duscha. Ja, men typ. Så dör man av stormen när man kommer tillbaka. Jag har tre med typ. Jag har aldrig gömt mig en buske i det här spelet. Ja, det gjorde jag definitivt i början. Ja, jag har suttit i buskar. Eller buske, så när man tar på sig buskar, det räknas fan inte. Nej, man gömmer sig i vanlig buske. Alltså, kanske någon gång, men det är bara för att man kör typ squad. Jag har ingen aning, jag minns inte ens fan. Ja, är vi på väg mot utläggen? Här, släpp den, ja. Det finns en vin här borta, ta den där, Parker. Ja, jag stackar. Ossi, du är med mig va? Ja, jag är ju... Nej. Vi har så jävla mycket... Shield och heal nu. Ja, jag har 5 minus och 5. Oh, ja, jag har också, jag har också 5 minus och så jag har 3 medkits. Ja, men då alltså. Jag har inget material. Då är det bara att skaffa. Det är bara hamra lite, kan jag säga. Picka lite. Ja, gud. Ja. Och ingen snöde landat där. Jag och Macke är din kusin här. Din kusin. Vi drar upp mot plässen redan eller? Nej. Jo. Ringen kommer typ hamna säkert här borta. Säkert. De har förstört mig. Okej, jag kollar ringen där. Ja. Förut, nu vet man här, så här är jag hög nu. Det här så ser ut som Pocahontas träd. Den här. Det tog 2 hugg och hugga ner för att fick mig 50 träd. Nu tar det typ asmycket. Ja, jävlar. Alla spanar med märket, men ja, det är lugnt henne. Jag har 3 märket, så det är inga problem. Vi missar märket, ja, men vi har så jävla mycket märket sen. Nej, men det där är alltså, folk blir trigger om man missar saker. Så, eller så här liksom, vet, låt det bli vet. Saker också. Ja, men typ så här, jag typ så här... Man liksom... missar en skar, alla bara... SKAR! Sinnes. Ja, men det är ju helt alla dött på folk. Alla lite spammar min chatt. Medkit! Vart alltså, är riktigt. Folk? Kom igen. Nej, den här vinner vi. Den här vinner vi. Jag kollar den nu, den här vinner vi. Nej, bra. Ja, bra. Du jinxar det till. Fast nu blir det dubbel jinx. Tänk på det. Nu blir det trippel jinx. Blir... Ja, var det en kista där uppe? Nej, jag inte. Alltså, det är ju inte... Nej, det är folk i vattnet! Mot lilla ön. Mm, där är jag med. Se om ni kan ta han. Jag ska ta kistan där inne. Det var ingen kista där inne. Då kan jag gå på jakt istället. Tidigjakt är mycket roligare. Oh, jävlar man fick... Alltså, det ser ut som en helt annan karaktär för damp. Alltså, hattarna... Nej, uppe på ön också. Loot lake. Ja, oh, jag blev sniped. Ja, han var snipad hårt och snabbt. Ja, jag kan fan reviva, jag gör ändå ingen nytta någon annanstans. Ja, han sitter fortfarande bakom trädet, ja. Vad fan drar ifrån? Världen sämst ställe, för fan. Är han kvar? Fick ni han på lilla ön? Nej. Nej. Alltså, jag stod för stilla, så jag visste inte att folk var ute på stora. Nej, inte jag heller. Jag trodde det var en solo rider som inte hade någon aning om vad han gjorde, men okej.
Ja, jag har minis, men det har du ju bra. Det har jag med, det är inga problem. Jag har en stor. Det är fortfarande som vi är ute på den lilla pluttiga andra ön, alltså. Ja, typ. Det är det jag tänker också. Där är han, står, han står ju vid en jävla tor, typ. Ja, du. Det gick som det gick, kan man ju säga med det. Så att... Var på stora alltså, jag ser hans jävla hatt så här, liksom sticka upp. Det ser jag drygt, det är hattbuggen, alltså. Kan man fixa, eller? Ja, den, ja. Jag ser ju typ hattarna, bara, hallå, här är jag. Alltså, ja, det är nästan alltså... som meningen att fighta de här. Åh, oh, de är så tråkiga, vi sticker. Låt oss stå ut och sitta i Loot Lake. Ja. Kan jag. De kommer missa någon skjuter. Det är lugnt. De måste ju ändå in i cirkeln sen. Ja, det menar liksom. Vi har ju fördelen att vi bara springer in i cirkeln. Du kolar cirkeln rätt bra ändå. Försöker skjuta ner som en jävla arrow. K. Så jag har no-scope här nu. Kolla den här. Jävlar. Ett no-scope. Ja, det hade varit sinnes. Ett no-scope. Vart är de? Är de nere eller uppe? En är nere. Ja, bara vi inte stirrar blint för det lär komma folk från något annat håll. Bam bam bara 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 bara. Handlar ju dock inte om att man ska bli trygg eller någon. Ja, men jag har ju graffinställningar som gör att jag inte ens ser dem. Alltså jag har ju liksom inte sett någon när de har skjutit på mig. Fan, nej, de är i vattnet, de hoppar i vattnet. Ja, fan. Ja. Jag kör. Alla hoppar i vattnet. Ja, ah, no scope. Nej, ja, det gick inte. Skada 29 pansar. Det är fan impsigt omöjligt att träffa med den här jävla. Alltså det här är ju sån liksom såhär, ja, ah, det här är ju helt sinnes. Ja, jag tänker springa lite mot dem. För de måste in i cirkeln här. Vi kommer nästan till höger. Vi tar dem bara, vad fan. Ja, vi kubbar på dem istället. Vi pushar dem. Kom då, se. Åka inte long fight. Han längst fram. Träffar vi? Nej. Åh, oh, jävla vad nära det var. Oh! What? Kom. Sniper. En träffar jättemycket. Jag har medkit i oss sen, så det är lugnt. De är ändå inte i cirkeln. En knockad. Aj, det här gör ju ont. Ja, det här är inte nice. Kom vi där. Ja. Jävlar vad rädd jag blev, nu kommer det skjutande. Peppar på som fan det. 20 år. Nu, de har en som är låg som kommer ut ur zonen. Kommer in i zonen, eller kommer ut. Ja, det är en som ligger downad där, ja. Här. Tack. Åh, jävlar vad lite åpig du har, Pontus. Det är fler bakom dem här. Ja. Det är massa fler. Vi kommer. Snart i alla fall kommer vi. 4,5 sekund. Sen kommer jag. Fuck. Hej, Mio Tiger Raid. Tack så sjukt mycket, Mio. Kingen, jag måste fokusera. De är inne i cirkeln, de S vid lilla skjulet där uppe. Till höger S typ. Trasiga huset där, eller? Ja, men ja, de är uppe typ, någonstans. Okej. Okay. Helvete vad grejer det fanns här. Ja. Adjö. Det är en annan skåd, eller? Ja, där uppe. Fast det var roligare. Ej, det ligger ju en skar där, den tar jag gärna, ja. Oh, jävlar, hur fan missade jag den? Ja, du, det kan man ju fråga sig. Jag har svaret. Nej, de är här uppe. Jag har rött dit. Hej då. Hej då. Ha det gött. Ah, fan, vi måste upp. Ja, de är inte här uppe vid huset. De är typ längre fram. Mm. Där är skjuten fast på någon annan. Ja, och de är klara såhär. I had them. Oh, de är på berget, ja. Ja, där du. Träffad. Knockad. Bra, boy. Damn, alltså ni matar ju ner snabbare. Nu vet de att vi kommer, alltså nu får de vara beredd. Ja. Ja, boy. Knockad. Är de här nere, eller? Döda. Jaha, ja, men det är ju de är längre fram också. S. Ja, där jag ser. Picka då. Nej, till vänster om det där. Ja, knockad. Bra. Okej, okay, jag vet inte vad jag gör, men jag går typ här, men jag träffar allt jag ser. Typ. Ja, jag märker det. Ja, vi hänger på. Oh, jävlar vad mycket skit det här, vad fanns här? Nej, någon burstar där nere, va? Oh. Ja, jag rushar upp, jag kommer ovanifrån. Knockad. Vart är han? I den basen, eller? De är till vänster. Ja, där. Bra. De är till vänster, med från. De är där uppe. Uppe på berget. Nej, inte riktigt, för det är jag. Under här.
Jag har campfire sen ifall det behövs. Jag pushar den snubben. Vill du ha det? Jag är uppe på sajan. Ja. Jag vet inte vart han tog vägen. Jo, där. Han är död. Ja, oh, det är snyggt. Oh shit, någon sniper. Från berget. Uppe på berget vart? Stealth. Eller okay. Jag kallar det typ dildo. Eller typ. Ja, där då, jag ser. Ah, fan också. Ja, det är den där glitchen, ja. Är du taggad? Han är nedanför berget också. Ja, där du. Men är de kvar där uppe då? Ja, det är han. Alltså, det är ju, den där hatt-glitchen är ju så konstig. Hey! Oh, shit. Jag ser de inte uppe på berget, alltså? Nej, jag har inte en susning. Jag ser dem. Ja, men bra. De bara vi är via zon. Oh, damn. Tjena, boys. Hey, yo. Bakom oss också. Bakom oss. Yeah. Där är de, what the fuck. Ladda mitt vapen, då kom igen, ladda det! Segaste världen! Kom, vi snickar, de är uppe i containern, högst upp. Okej, jag knockar en kille. Och du har skybase också, vad som helst. En skybase också, och ja, där uppe. Uppe. Jag bombar sönder den. Ja, hejdå! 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 Just det! Fick jag knock på dem då? Jag har tre till. Ofta man får killsen när man gör sådär. Ja, nice! Hej, det är ju så det bra. Det där är nice dock. Jag det där är nice. De snipar mig där uppifrån. Och se, de är på högersidan om den där. Oh, det... Ej, fan vad nice att man får nox nu sådär. Det visste inte jag. Nej, de är på högersidan om berget. Ja. Ja, det där är ju svinnice. Trevligt, trevligt. Ja, de kubbar ner. Fan, vi måste skjuta ner skiten. Bra, han rasar. Och han tog 24 damage. Man ser också hur mycket damage de gör på dem. Ja, 35 tog jag, han har shield kvar. Alltså, jag gör så fucking lite. Är han bakom stenen, eller? Oh. Så de är överallt, alltså. Men det är bara 3 pers kvar. Ja, nej. Det är bara dem. Nej, jag har en mini-shield. Här. Ja, 10! Här. Vill du ha över ni, eller? Nej, de pushar oss. De kommer från trasiga huset här. Där är bakom dig, Poker. Här, ta lite shields. Poker bakom dig. Bakom oss? Ja, alltså, hitåt är de. Varför kan jag inte... Ja. Där, ja. Är de? Vart är de? Ja, till höger är också. De är här. De Lars Perra väg. Alla är där nu. Ja, de är... Jag vet inte, de landar någonstans. Jag är tillbaka om dem. Har du... Ja, det är bra. Nej. Jag tar mig runt på högerflanken. Bra, jag försöker bara skjuta på. Nice. De är ju, ja, det är close alltså. Nej. Saja nere. De RPG är med hela skitungarna. Knocka en här. Jag tar en lätt som helst. Knocka 2. Easy, bra där. Kolla. Vart är sista? Han är med mig typ. Där, bra. De dog. Han är ungefär med mig. Ja. Han poppar blått nu. Han är precis vid mig. Han är precis vid mig alltså. Exakt. Där är jag. Nej. Ja då, så. Oh, ja! Underbart. Ossi får vinna för första gången i video. VP!